gör vi så här att den här videon får det bli. Jag kan inte sitta och tänka på vad det är jag ska säga innan jag börjar filma. Jag var ute och sprang innan, då kom jag på massa grejer. Jo, det här kan jag börja med. Det här kan jag säga, det här blir jättebra. Men nu har man så här duschat och gjort sig i ordning och bara kommit på någonting. Men det får bli så här. Och välkomna till min vlogg. Min första vlogg. Anledningen till varför jag började vlogga är för att jag insåg att nej, jag ska inte vlogga. För jag, inte just nu i alla fall, för att jag läser inte bloggar själv och det känns så här, jag vet inte, passé på något vis. Jag gillar ju inte ens att skriva, men det känns som att jag gillar att filma så här ännu mindre, för det har jag aldrig gjort innan, men vi får se. Det är nämligen så att det händer en sak inom en snar framtid som jag verkligen vill dokumentera, den här resan, och jag kan inte berätta riktigt ännu vad det är, men det är, ja, det är så himla himla roligt. Nu blir det så här att vi börjar med en vanlig dagsvlogg, en måndagsvlogg. Det är måndag idag, så att jag kommer lägga upp den här nu när jag lägger upp den i det tisdag, tänkte jag. Får se om jag lyckas klippa ihop det. Jag kan ingenting om regler och sånt här med musik, och det kanske bara blir så här helt utan musik. Vi får se. Vi får se helt enkelt. Jag har varit ute och gått en promenad i morse med Majken, som jag alltid gör, min vovve, eller vår vovve, min och Daniels. Sen var jag ute och sprang, sen ätit frukost, gjort med ordning, och nu börjar jag packa väska, och så här brukar se ut som en packåsna när jag åker iväg och ska fota och jobba. Ska fylla bilen med det, sen ska jag hämta min syster, så ska vi åka fota ett jobb. Ja. Så jag tänkte bara att ni får hänga med på det. Majken, ska du också med hänga med och jobba idag? Ska du hänga med? Ska du åka bil? Vill du inte? Ska du åka bil? Ska du åka bil? Ja, men kom då. Ska du åka bil? Vill du åka bil eller? Nej, nej. Hejdå! Kom då! Ja, kom då! Jag kommer, ja! Allting är inpackat i bilen och nu åker vi mot min syster för att hämta henne. Det är helt underbart väder idag. Ha? Majken? Du peppad? Det kanske blir vlogg nu. Eller det blir vlogg, jag har redan bestämt mig. Jag får liksom inte ångra mig. Fan, du kan inte med mig i din vlogg. Jo, jag ska ha med dig i din vlogg. Fan, sluta nu. Så blir det. Men nu blir det så. Vi är båda nybörjare. Du får bara gilla läget. Ja. Ja. Ja, som allt. Som verkligen alltid. Men det här blir bra. Mm. Alltså detta, inte det. Man blir trött av att hänga med Fanny. Det blir jag med. Det är man blir trött av. Jag var jättepig innan. Ja, jag har bytt kläder igen. Jag ska byta kläder igen nu. I bil? Ja, det är standard mitt liv. Eller så här. När vi fotar kör vi runt och så byter vi kläder och så blir det bara helt packat. Allt som är stryket är inte längre stryket sen till slut. Åh, fina tjejen. Grimsholmens naturreservat och vi ska ut och fota en annan look. Det ska bli en så här härlig sommarbild och vinden är inte lika varm som den var på uppfarten i morse. Det blir nog bra.
Si. Vakitas. Vakitas. Duk till tjej andra tassen. Och sen duk till andra tassen. Oj. Andra tassen igen. Men det är dansen. Och så duktig att du är så duktig. Jag är hemma ifrån vår fotosession idag. Vi fick fota en massa outfits till ett företag. Jag har lite kvar som jag ska göra själv. Det är eftermiddag redan och jag har inte ätit än så att någon lunch. Så att det blir nu. Det är väldigt fint väder så jag kommer lägga mig ute på altanen med marken. Äta lunch, njuta lite i solen. Därefter ska jag redigera filmerna. Arbetet. Eller om det filmen blir så att jag kommer här in dem. Vi får se. Ja. Det blir lunch nu. Kvällspromenad med Majken i det fina vädret längs Ätran i Falkenberg. Tack så hemskt mycket för att du har kollat på min första YouTube-video, min första vlogg. Glöm inte like och subscribe här nere. Vi får se om det blir några mer videos. Nej, det är klart det blir. Jag har en så himla rolig grej att berätta. Jag eller du? Vi har det. Men det kommer senare. Hejdå. Ta hand om er. Tvätta händerna. Håll er borta från folk. Torka i röven. Nu ska vi gå hemåt och sen kolla på någon serie eller käka något liknande. Käka chips och choklad. Ja. Käka godis när man vet allting. Man vet allting. Puss och kram. Majken orkar inte gå. Jo, du är så.